jag som har fått följa hennes utveckling från när vi var i Linköping till nu när hon är i Wolfsburg och har verkligen etablerat sig på den största scenen, så skulle jag säga att hon har liksom en fantastisk talang, en fantastisk fysik, teknik, allt det här som behövs. Men jag tycker också hon har en otrolig fotbollsintelligens och jäklar anamma som för mig känns väldigt unikt. Och som jag tror att det är grunden till att hennes talang har fått utvecklas till att bli en världsspelare. För jag tror att det är många som har talang, men att ha den intelligensen och den vinnarskallen som hon har, jag tror att det är det som har tagit henne till den absolut högsta nivån. Hon har för svagheter. Jag vill prata om vad hon är bra på. Och vad är hon bra på då? Nej, men hon är ju en vinnarskalle och väldigt tuff. En tuff försvarsspelare som är bra på att komma i ryggen på oss anfallare. Jobbig spelar mot. Hon är svår att läsa av. Hon är svår att läsa. Men det är klart att jag vet några sekvenser, så vet jag vad hon gillar. Jag vet vad hon föredrar och får bollen och sådana saker såklart. Pernille Harder, till vardags anfallsstjärna i tyska Wolfsburg, inledde Algarve Cup med att visa sin målfarlighet mot Norge. Hon blev tillsammans med nuvarande Chelsea-backen Magda and Eriksson för nästan 3 år sedan när de båda spelade i Linköping. De har 1 år kvar på sina respektive kontrakt, sen vill de bli sambos. Var är i dagsläget oklart, men det lutar åt Erikssons London. Det finns många fördelar med London, men det finns också många fördelar med Wolfsburg. De är fortfarande, ja, det är väl de och Lyon som jag skulle klassa som det absolut bästa damfotbollslaget i Europa. Kanske i världen till och med. Så att, det är ju en fantastisk miljö hon är i. Men det händer mycket i England och jag tror att det kan vi inte blunda för, varken jag eller Pernille. Pernille är också intresserad över all utveckling som händer i England och det känns som att England har en enorm potential att bli världens bästa liga. Och jag tycker att de är på god väg också.